Hörrni, ni har redan fått en massa extra bonusar, material innan vi har börjat. Det är toppen. Och det jag ska göra nu är, innan jag börjar prata mer med Jan och hans spännande och mycket ingående kunskaper, ge en liten bild av vad som ska komma mer i den här serien intervjuer som jag ska hålla under eftermiddagen. Och jag heter Magnus Stenlund. Ni som inte känner mig sedan tidigare, jag är programledare på Sveb TV med ledare, och vi har veckoanalyser, jag och Mikael Wilgert, och ibland gör jag intervjuer där också. Det som kännetecknar min bakgrund är inte bara ekonomi, även om det är det vi ska prata om, utan jag har också en stort intresse för historia och ser också detta som ett mycket, mycket viktigt ämne. Den som kommer vara intresserad av att till exempel köpa den här boken, Rymdkalendern, får göra det i pausen, och då är det så att ni kan också få en liten underskrift på det. Jag ser detta som en nationell identitet som de flesta av er kanske känner själva på rätt sätt, men som behöver lite stöd i form av en ursprungsmyt, skulle man kunna kalla det för. De som jag kommer att prata med här nu är alla väl renommerade. Peter Abelin kommer så småningom. Vi ska prata räntor. Henrik Sundin, investeringar i kristid. Olle Fälten om matpriserna. Janne Tullberg om inflationen. Och Mikael Hamberg om skatterna. Det är rubrikerna. Men som alla som är lite insatta i ekonomi förstår, så går det ju inte att hålla de här begreppen isär. Det är lite som att diskutera jordbrukspolitik i termer av högafflar och spadar. Det är inte så att vi kommer att kunna helt undvika att komma in på samma ämne igen. Men jag ska försöka hålla en linje här. Och det innebär då också att jag kommer att ge lite anvisningar om med den jag pratar, att det här kommer vi nog ta senare, så att vi försöker att hålla. Hallå, ni får vara lite tysta ni som är där, för vi pratar här och alla vill förhoppningsvis höra vad jag säger. Vi kommer nu att prata med Jan Blomgren, som väl kanske redan har presenterat sig själv, men han ska få en chans till att göra en kort repris. Och vi kommer att prata elpriser. Ett lite annat perspektiv än det som vi normalt sett kanske har hört Jan. Och när jag säger att ni har hört honom, så är det då på en mängd olika fora han har varit med. Men bland annat finns det då två eller är det tre Sveb-tv-intervjuer. Två tror jag i alla fall att jag har sett. Och de är väldigt, väldigt informativa. Vi ska försöka göra det här till någonting lite mer och lite annorlunda, så att vi får mer av vad Jan kan. Och jag vill också understryka att det här är ett samtal som innebär att jag också kommer ha en del att säga om de här ämnena, även om jag då inte är experten. Så, det jag faktiskt hade tänkt att börja då, du ska få presentera dig själv, men jag vill också att du genast börjar i den änden där vi avslutade senaste gången vi sågs. Det var i Almedalen och jag hade lyssnat på dig, och du sa många saker som var intressanta, men två saker som jag inte hade hört eller tänkt på tidigare på det sättet. Och det ena har en stor relevans för dagens samtal, nämligen att vi uppenbarligen, som jag förstår dig, inte kommer kunna att sätta upp de här nyligen i malpåse stängda kärnkraftverken. Och det vill jag att du kort berättar om. Men också någonting som jag tyckte var väldigt intressant, för jag tror att vi har en ganska stor majoritet här i närvarande som är för och positivt i kärnkraft, men som liksom jag ändå känner ett stort obehag för de här strålningsriskerna. Och du berättade om dem på ett sätt som gjorde att jag fick en aha-upplevelse. Så nu har du tre bollar på en gång. Oj, oj. Varsågod. Ja, först en presentation då. Jan Blomgren heter jag. Fram till för 13 år sedan var jag nörd. Då var jag professor i kärnfysik vid Uppsala universitet. På den tiden fanns det planer på att bygga ny kärnkraft i Sverige. Och då gick jag till Vattenfall och sa, ni behöver ju mig.
det har du banne mig rätt i, sa Vattenfall och anställde mig. Så det var mitt jobb att hitta ett par 3000 trevliga ungdomar så vi kunde bygga Ringhals 5 och 6. Det var långt gångna planer på det. Några år senare såg världen lite annorlunda ut. Jag såg det komma. Så att jag sade upp mig och startade konsultfirma istället och har gjort det i 8 års tid. Så om någon här i rummet skulle råka bli vd för ett kärnkraftverk, ring mig. Då kommer jag att utbilda er som inte gör härdsmälta på jobbet, för det är en väldigt dålig idé. Så nu vet ni vad jag pysslar med annars här. Och så har vi den eviga frågan då. Kan vi återstarta nedlagda kärnkraftverk? Ja, det som är närmast är Ringhals 1. Den var i väldigt bra skick när man la ner den. Den lades ju ner efter tydligt politiska påtryckningar. När jag pratar med folk innan första ketet, jag är alltså inte kärnkrafttekniker, jag kan inte gå runt i anläggningen och bedöma, utan jag måste fråga folk som kan bättre. De konstaterar att man har plockat bort så mycket och gjort till reservdelar på andra ställen. Och man har gjort så mycket åtgärder i anläggningen att ja, det är nog faktiskt ingen bra idé att försöka rädda den. Det är en bättre idé att bygga nytt istället. Men visst, har man hur mycket pengar som helst så kan man säkert få igång det hela. Men det är lite grann som med en gammal bil. Förr eller senare är det så dåligt skick så det är bättre att bygga nytt. Men det är en bedömningsfråga. Men var det inte rent av säkerhetsbrist som uppstått när man har sanerat väggar och allting som du berättade om? Ja, det gör det. Därför att det första, när man väl har plockat bort en massa grejer man vill ha som reservdelar. Det man gör sen är att man vill minska radioaktiviteten i anläggningen för att det ska bli lättare för personalen att riva. Och det gör man genom att tvätta invändigt i systemet med diverse märkliga kemikalier ni aldrig hört talas om. Och när man har gjort det, då är det lättare att skicka in personal. Men å andra sidan, då är det svårt att garantera att utrustningen tål de 70 bars tryck man har i ledningar och liknande. Jag kan inte se den ägare av ett kärnkraftverk i världen som skulle våga starta en anläggning efter en sån behandling. Men det är ju helt otroligt snabbt jobbat av dem att göra den här kärnkraftverks... kraften då är omöjlig för oss att ta del. Känner du förresten till om det är liknande i de tyska kärnkraftverk som nyligen lades ner, eller kommer de kunna återstartas? De tre som lades ner på nyårsnatten för ett drygt halvår sedan, de går att återstarta. De har man hållit beredda. Ägarna där har tagit en liten chansning. Och de tre som fortfarande går kan man fortsätta att köra. Så där har vi ungefär hela Danmarks elproduktion som Tyskland skulle kunna köra om det inte vore för politik. Mm. Nu har man ju, så vitt jag förstår, ändå beslutat sig för att inte stänga de sista. Eller är det korrekt? Eller? Nej. Det är väldigt mycket som påstås, men man diskuterar frågan. Mm. Och direkt så tolkas det av svenska journalister som att nu har man beslutat och nu är hela löst. Men så är det inte. Nej, de har inte fattat något beslut. Man föredrar att låta tyska folket duscha kallt istället om det går. Är det ungefär? Om jag är tvungen att gissa, jag tror att Tyskland kommer att stänga de tre sista på nyårsnatten. Jag tror inte man kommer att starta de tre som står beredda. Jag tror att man hellre... Tysk politik är så oerhört fokuserad så att jag tror inte att man kommer att ändra sig. Men det är min gissning. Vi kan slå vad om saken. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd. Och det här med radioaktiviteten då, om den kommer ut, kan du bara ge kort beskrivning av det här? För du sa att det finns ju två olika typer av strålrisker, va? Det ena är det här som alla tänker på, alltså Hiroshima och sådär. Mm. Men det andra är ju det här lite mera... Ja. Ja. Om någon av er är orolig för strålning och att ni ska dö och sånt där. Till att börja med, strålning är någonting naturligt. Det får vi av oss själva. Det kommer från rymden, det kommer från marken och det kommer från oss själva faktiskt. Hälften av all stråldos vi får är radioaktivitet i våra egna knoppar. Så en typisk person här i rummet har 6000 radioaktiva sönderfall varje sekund i sin egen kropp. På grund av att alla ämnen här i världen är lite svagt radioaktiva och det är inte farligt. Det finns två saker man kan skadas av. Det ena är om ni får jättemycket strålning på väldigt kort tid. På ren svenska, ni råkar stå under en atombomb som smäller av eller någonting sånt.
Till att börja med så finns det en del andra problem ni har förutom strålningen. Det är alltså inte det som dödar folk i första hand, utan det är hetta och tryckvåg. Så det krävs väldigt stora stråldoser för att ni ska skadas av det. Och det är så mycket så det kommer ni aldrig i närheten av vad ni än gör i era liv. Men sen vet man också, och det här har man fått fram genom att studera de som överlevde från i första hand Hiroshima, att om ni får en stor stråldos, men inte så stor så att den dödar er, så ökar det er risk att få cancer någon gång senare i livet. Men det här har man bara sett för personer som har fått ungefär 5 gånger så mycket strålning som man får i ett helt liv, att man fått det på under en sekund. Och det händer liksom inte, va? Men det man har gjort sen utifrån det så är att man har suttit och sagt att ja, om vi antar att det här är linjärt mot dos, då kan man få jättesmå riskökningar för ganska små stråldoser. Och så multiplicerar man det med 10 miljoner människor så blir det några cancerfall. Men det här är ju alltså då gissningar. Vi kan inte ta reda på vad små stråldoser gör. Så vill ni vara oroliga för någonting här i livet, välj något annat. Folk tror att strålning får man cancer av. Ja, det ökar risken, men väldigt lite. Om ni hade överlevt Hiroshima så betyder det att istället för 40% risk att få cancer i livet så hade risken blivit 42%. Det är alltså sådana små riskökningar vi pratar om i sammanhanget. Mm. Vill ni inte ha cancer, det ni kan påverka själva, sluta röka, det är särklass värst. Sen tror folk att det handlar om strålning och mat och sånt där. Nej, nummer 2, det är alkohol. Sluta röka, skippa nubben. Nu kan ni glömma alla andra effekter vad det gäller risken att få cancer. Mm. Jättebra förtydligande där, för jag tror att de flesta av oss inte riktigt har förstått hur liten den där risken ändå är. Sen är det ju så att de flesta av oss blir väldigt, väldigt rädda för risker som kanske har en mycket, mycket, mycket låg sannolikhet att inträffa, men om de inträffar så ger de ett mycket, mycket negativt resultat. Men här pratar vi alltså inte bara om att det är en väldigt låg sannolikhet att det inträffar, för risken om det inträffar är faktiskt inte alls så stor som vi trodde. Eller? Nej. Det är ju en väldigt intressant slutsats. Nu är det så att vi kommer alltså så småningom att prata om inflation, och de flesta av er har väl klart för er att inflation, till skillnad då från naturligtvis våra finansministrar och riksbankschefer, att inflation drabbar oss om man ökar penningmängden. Och det är någonting som har pratats väldigt mycket om i alternativ media i alla fall. Och det börjar väl pratas lite grann även i etablerad media. Men inflation kan ju också då starta av ett helt annat skäl. Elpriserna har ju ingenting med penningmängden att göra. Nej. Vad är det egentligen som har gjort att vi får det här nu? Vad är det som gör att elpriserna plötsligt sticker iväg just nu? Vi börjar med elpriserna och inflationen. Energi behövs till allt, precis allt. Det finns ingenting vi gör i samhället som inte kräver energi till produktion eller transport eller som olika typer av stöd. Jag menar även på ett vanligt hederligt kontor. Ni behöver belysning och ström till datorerna och uppvärmning. Energin kommer in överallt. Och det betyder att höjer man priset på energi, då höjer man priset på precis allting. Det är bara en tidsfråga hur lång tid det tar. Och det som har hänt nu i stora delar av västvärlden är att vi har fått en snabb prishöjning på energi. Och det leder till inflation. Sen de här effekterna att man har slängt ut pengar från helikoptrar och liknande, det går i samma riktning också. Allt det här hjälper till. Mm. Men jag tänkte lite mer konkret. Om du tar till exempel, jag tror väldigt många av oss är förvånade över att det blir så höga priser mitt i sommaren. Ja. Och till exempel i november brukar det också hända någonting, för då, det har med vattenkraften att göra. Kan du... Mm. Grundproblematiken nu, det är att vi i västvärlden har lagt ner massvis med billig, pålitlig elproduktion som går dygnet runt, året runt. Vi har minskat mängden pålitlig, billig el. Ja, då blir det dyrare.
Priset avgörs av tillgång och efterfrågan. Tillgången har minskat, men inte efterfrågan. Den har snarast ökat. Och här har vi flera faktorer som har samverkat, vilket gör goda möjligheter för personer att sudda till det hela. Ni kanske har hört talas om någon politiker som heter Magdalena som har pratat om Putinpriser. Det är fullkomligt strunt nu, men det kan bli det i vinter. Det som har hänt är alltså att Tyskland bestämde sig för att lägga ner sin kärnkraft och skulle ersätta den då med sol och vind. Fast man lyckas inte bygga så mycket att det täckte upp det hela, bortsett även från det enkla faktum att solen inte alltid skiner och det blåser inte jämnt och så vidare. Då sa man, ja, men resten täcker vi med gas från Ryssland. Och det som hände nu då var att när världen kom igång igen efter covid, ja, då var det ju en rush efter den där gasen och det finns inte mycket som helst. Och ryssarna sa att njet, vi behöver en del gas själva. Och där stod man. Och det gjorde ju då att priserna stack iväg nog alldeles oerhört. Sen har vi i Sverige gjort ungefär samma sak som tyskarna, fast inte lika grundligt. Det vill säga att vi har lagt ner ungefär hälften av den billiga energin dygnet runt, året runt vi har i södra Sverige. Vi hade 12 kärnkraftblock i drift som mest. Nu har vi 6 block. Och det är alltså 6 politiska nedläggningar, i olika grad politiska, men alla är motiverade av politik, utan att ersätta det med någonting annat. Och då har vi den situationen att ja, vi har skapat en brist, och skapar man en brist då blir priset högre. Ni kan ju fråga dem i Venezuela om ni inte tror mig. Och allt det här har kommit samtidigt, vilket då har lett till en dramatisk prishöjning. Och det här med att vi har låga priser, att vi har höga priser även i sommaren. Ja, förr i tiden hade vi så pass mycket planerbar elproduktion att vi kunde kosta på oss att stänga av en eller ett par under sommaren och ladda nytt bränsle och serva och underhålla och sånt. Och vi hade så mycket kapacitet kvar så att priserna fortfarande höll sig på en ganska låg nivå. Nu har vi inga marginaler längre. Utan varenda gång som vi är tvungna att stänga en enda av de här 6 verken som ska hålla igång hela södra Sverige, ja, då är vi direkt exponerade för de skyhöga priserna utomlands. Då är det de som sätter priset i Sverige. Det är intressant. Man skulle kunna göra en liknelse med en motorväg som man har gjort enfilig, och sen blir ju då de här vägarbetena plötsligt helt avgörande för om det kommer fram någonting. Ja, en bra analogi. Om man då konstaterar att vi ändå är lite förhoppningsfulla när det gäller i Tyskland, och att de kanske då åtminstone inte stänger ner de sista och i bästa fall kanske startar upp de andra. Är vi räddade då? Liksom? Är allting bra då igen? Eller om det skulle vara så? Nej, men det gör problemet lite mindre. Om vi nu tolkar våra egna politiker rätt, och då menar jag inte bara då den sittande regeringen utan även delar åtminstone av högerblocket som är väldigt glada åt kärnkraft i och för sig. Men ska jag gissa så känns det ju som att man nu då öser på med väldigt mycket mer vindkraft också, eller samtidigt som man säger att man är positiva till kärnkraft. Vad händer då i ett sånt scenario, att vi bygger ut nu vindkraften ännu mer och så? Ja, nu vaknade lille fysiker i mig här. Vi har i svensk energipolitik hela tiden trott att det handlar bara om den totala mängden el vi kan göra under ett år. Vi har struntat i när den görs och var den görs och på vilket sätt den görs. Man behöver stora och tunga generatorer för att få ett stabilt elnät. Alla elnät i hela världshistorien har haft stora och tunga generatorer i botten. Det är så man får ett elnät stabilt. Och hur kan man få det? Ja, man har stora vattenkraftverk och man har fossilkraft, kol, gas, olja eller kärnkraft. Det är de som alltså är de här storskaliga anläggningarna. Det kan man inte ersätta med tusentals små anläggningar, små lätta anläggningar. Det går alltså inte att bygga ett fungerande elsystem i ett utvecklat land som bara är baserat på småskalig vattenkraft eller vindkraft eller solceller, det vill säga de små teknikerna. Man får inte stabiliteten i systemet med dem helt enkelt. Så det går inte att växla det ena mot det andra.
Och där har vi ett mycket stort problem. Vi har låtsats som att vi kan byta ut det ena mot det andra, men det kan man inte. Men det betyder, om vi då fortsätter att utveckla vindkraftssidan, att det blir större problem snarare än tvärtom. Alltså, är det verkligen möjligt att utveckla vindkraften överhuvudtaget mer utan att det blir negativa konsekvenser på de eventuella satsningar på de här mer stabila energislagen? Nej, vi har redan nått den gränsen. Ni ska ju klart för att både solceller och vindkraft, det är ju nischteknologier. Jag vill inte hacka på dem och säga att de är dåliga, för det är de inte. Det är bra teknologier använda på rätt ställe i rätt ögonblick. Jag brukar framhålla solceller, den bästa teknik som finns för att få ström till satelliter upp i rymden till exempel, där det är långt till elnätet. Det här kan vara bra tekniker ute på öar i skärgården där det är långt ifrån land om man inte vill dra en eltåt. Men har man ett elnät så är det här tekniker som de kan ge lite grädde på moset. Man kan ta några procent bonus så att säga, men att basera hela systemet på ström som kommer att gå lite när Gud fader vill att det ska råka blåsa, det är ingen bra idé för ett högt utvecklat välfärdssamhälle. Där behöver man el dygnet runt, året runt. Men det är inte bara en resurs, det är inte bara en fråga om när det blåser, utan det är också så att de här teknikerna skapar inte elen på ett sätt som hjälper elnätet. Det gör vi i de stora tunga. Det är där vi har möjligheter att styra elnätet. Det har vi inte i de små generatorer man har i väderberoende kraft. När du säger där stabiliteten så finns det ju också någonting som du har pratat om som heter reaktiv kraft. Men de begreppen är inte riktigt samma sak, men det hänger ju ihop på något sätt. Va? Kan du försöka beskriva det? För om jag ger min egen tolkning, så är det så att utan den reaktiva kraften så står kraften från vindkraftverk och sol, det står liksom stilla i en liksom damm. Det blir ingen ström av den här elen. Jag tar en enkel liknelse. Den här är inte helt fysikaliskt korrekt, men den får duga. Om du ska pumpa vatten, vad behöver du? Ja, du måste ha vatten och pumpa naturligtvis. En slang, och du måste ha tryck i slangen. Det spelar ingen roll hur mycket vatten du har om du inte har tryck i slangen. Inget vatten kommer fram. Och lite grann samma sak har man här i elnätet. Att det handlar inte bara om att du stoppar in lite elektricitet någonstans i elnätet och sen kommer det att ta sig självt på något magiskt vis fram till användaren. Nej, så enkelt är det inte. Elnät är oerhört komplicerade system. Det är bland det mest komplicerade människan någonsin har byggt. Man måste ha inom citationstecken tryck i elnätet så att elen från Norrland hamnar ner i Skåne och liknande. Och det gör man genom att reglera det vi kallar då för reaktiv effekt. Det är en slags effekt som är inlåst i magnetsystemen i stora generatorer. Och det kan man justera genom hur man skapar elen i stora tunga generatorer. Vattenkraft och kärnkraft då i Sverige. Men de justeringarna har man inte i vindkraftverk och i solceller. Så det betyder att hur mycket ström de än producerar så kan de inte hjälpa till att trycka strömmen dit vi vill ha den. Och det här är ett väldigt viktigt skäl till varför elen är så väldigt mycket dyrare här nere än vad den är uppe i Norrland. I och med att vi har byggt en massa vindkraft uppe i Norrland och minskat kärnkraften i södra Sverige, så klarar vi inte längre av att balansera den reaktiva effekten mellan Norrland och södra Sverige. Och då kan vi inte längre trycka ner strömmen från Norrland lika effektivt. Och det här är också skälet till att allra dyraste strömmen är i Skåne. Därför att överföringen från Mellansverige ner till Skåne, den ritade man på den tiden vi hade 10 kärnkraftblock i Sverige. Men den invigdes när vi hade 6 block. 4 stycken hade försvunnit på grund av politik däremellan. Och det gör att den är ritad för en annan reaktiv effektfördelning. Och därför går inte den överföringen att köra på mer än ungefär 2/3 av full fart. Beklagar alla skåningar. Men det är egentligen två olika saker. Så att man måste ju också konstatera att det här är en administrativ
indelning som har gjort att man då får den här utslaget. Sen är det som du säger också en effektförlust i de här ledningarna som borde leda till att det är lite dyrare i södra Sverige bara av det skälet. Men det är ju någonting som egentligen inte officiellt påverkar, utan det är de här administrativa zonerna som har gjort att vi får helt olika priser. Ja, hur vi fördelar priset, det är en politisk, ekonomisk, administrativ fråga. Ja. Jag tyckte du kommer in här på elnätet, och det är ju så då att jag vill lite grann höra din feedback på den här famösa, skulle jag säga då, rapporten som Sweco har gjort angående då det elnät som vi då behöver byggas ut fram till 2045 enligt dem, och som då skulle kosta, håll i nu, 668 miljarder kronor, och som vi då behöver framförallt för att man nu då förvänta sig att inte mindre än dubbla den elkonsumtion som man förväntar sig ska dubblas i Sverige. Efter att vi från 1985 ungefär och fram till nu har haft ganska nära samma nivå, så ska vi plötsligt dubbla det här. Och var ligger det då? Jo, det är alltså de här stora stålverken, framförallt i Norrland. Och det gör ju då att man får en lite annan balans. Man vänder upp och ner på Sverige, som Sweco säger. Har du kikat på det här? Är det realistiskt? Har du tittat på det överhuvudtaget? Ja. Till att börja med, det där är en grav underskattning. Därför att det Sweco räknade ut, så var det de regionala näten. Vill vara snälla kan vi säga att halva den där summan, det är upprustning som vi hade behövt göra ändå. Så storleksordningen 300 miljarder är nytt då. Men eftersatt. Det hade kunnat gjort tidigare. Så att det är en skuld vi har upparbetat, kan man säga. Ja, några kloka personer sitter just nu och räknar på vad det skulle kosta att rusta upp stamnätet, det vill säga ryggraden i hela systemet. Och hittills har fått in siffror mellan 1 000 och 1 800 miljarder för att kunna klara de här förändringarna. Mm. Det är alltså fullkomligt osannolika siffror vi pratar om här. Men jag kan inte ge en exakt siffra idag. Nej, man har inte räknat färdigt. Det behövs inte, men vi kan konstatera både du och jag då att för jag tittade ju på den här rapporten och pratade också med rapportförfattarna, och jag förstår ju då att på punkt efter punkt efter punkt så är den här fullkomligt hissnade siffran en glädjekalkyl. Oh ja, alltså det är ju helt obegripligt att man till att börja med, som jag förstår det, räknar med att vi nu i framtiden kommer kunna lagra energi på ett sätt som ingen ännu vet hur det ska gå till. Att man kommer kunna få konsumenter. Det vilar en hel del på att man kommer kunna få så att duscha klockan 5 på morgonen till exempel. Och liknande försakelser, alltså en försämring. Så efter att vi har spenderat dessa enorma pengar på en, vad ska vi säga, ja, det finns ju inget infrastrukturprojekt i Sverige som har varit större. Så får vi alltså alla uppleva att vi kommer få göra försakelser efter detta för att få det att fungera. Och sen, jo, en grej som där har du en väldigt intressant fråga. Vad tror du om, för det bygger väldigt mycket på då att den här fördubblingen av energiproduktionen ändå inte kommer kräva mer än en förändring av den så kallade topplasten med 20 gigawatt. Och topplasten är alltså det tidpunkt under året då det krävs mest energi. Och vi har idag en topplast som ligger på 25. Och det vill säga att det är alltså inte riktigt så mycket man räknar med att man ska behöva öka topplasten. Känner du igen det, och vad tror du om det? Är det realistiskt? Nej, det är det ju det är ju inte det om man ska följa regeringens plan här, för där handlar det om havsbaserad vindkraft. Det ska göra hela jobbet. Och där kommer du få enorma svängningar i hur mycket el du gör. Du kommer att göra ofantligt mycket el vissa dagar och nästan ingenting andra dagar. Och det svinget är mycket större än om det är 20. Så att jag förstår inte hur de resonerar. Nej. Du skulle kunna hålla dig till de där 20 om du bygger kärnkraft granne med stålverken. Så att du slipper ha ett elnät. Du producerar elen 2 kilometer därifrån på samma tomt. Men det vill ju inte regeringen tala om. Nej.
Det kan ju nämnas det här med de här 600 miljarderna. Om vi skulle bygga ny kärnkraft som motsvarar den vi har lagt ner, det får vi för ungefär 240 miljarder. Och då behövs det ingen nytt elnät. Så det är mycket billigare att bygga ny elproduktion på de platser där vi redan har lagt ner och det nätet redan är klart, än att vi ska bygga någon annanstans och hålla på att bygga nya elnät. Ja, om vi bygger då kärnkraft som sagt. Mm. De har ju gjort här också, det här var ju inte alls hela pengen, inte ens enligt Sweco. De har ju dessutom i ett diagram som man kan räkna fram baklänges gjort en kalkyl på hur mycket ny produktion man behöver också. Och den är, som du då säger, nästan bara vindkraft och huvudsakligen havsbaserad sådan. Och den räknar man då ska kosta 514 miljarder. Och de här 514 miljarderna är då baserade på sådana kostnadsuppskattningar som till exempel att ett vindkraftverk ska kunna snurra i 20 år. Vilket jag har förstått att det är en mycket optimistisk kalkyl redan innan vi hade den här inflationen som ni nu väl har hört talas om. Jag skulle gissa att bara den kommer ju höja priserna enormt. Men alla de här prisjusteringarna som man har gjort har ju varit nödvändiga för att klämma in det här i någon form av ändå hypotetisk möjlig att det skulle kunna vara görbart. För förändrar du förutsättningarna det minsta i det här så blir det en fullkomligt omöjligt för alla. Det ser ju alla. Men som sagt, skulle man alltså sätta igång och bygga de här vindkraftverken så det du framförallt behöver, det är ju gas, va? Är det inte gasturbiner som är det viktigaste där? Vi kan ju se i USA att den fossila branschen, kol, gas och olja, de älskar ju vindkraft. Därför att eftersom den kommer att gå lite grann som vår herre vill så måste man ha något annat. Och det här har att vara en möjlighet, och då blir det ju gas i första hand för det går fort att knäppa på och knäppa av. Så det här har ju varit ett sätt för den fossila branschen att slå ut kärnkraften i USA. För dem är ju kärnkraften problem, för den går ju dygnet runt, året runt. Men kan vi bli av med den, då kan man bygga hur mycket vindkraft som helst och sen får vi köra de två tredjedelar av tiden som den inte levererar. Mycket smart kalkyl. Och det är ju samma sak här. Åk till flygplatsen i Bryssel ska ni få se, EU:s huvudstad. Där är gigantiska reklamaffischer från gasindustrin. Gas, den perfekta partnern till det gröna energin och liknande. De är inte dumma i huvudet. Ja, vi ska avrunda här. Tyvärr är det ju alldeles för kort. Vi får tid att gräva djupare någon annan dag. Men som sagt, ni får titta på de här Sweb-TV-programmen. Då har ni hela registret. Och det är ju fortfarande ingenting du vill ändra i dem, vad jag förstår. Utan det har bara blivit ännu värre då i förhållande till vad du sa då. Får man lov att säga, och jag kan passa på att säga också att tredje tryckningen utav allt du behöver veta om Sveriges elförsörjning pågår just nu. Den här kom ut för över ett år sedan, den kom ut i juni 2021 och förutspådde vad som skulle hända och priserna började på sticka iväg i augusti och sen har de varit där uppe. Jag har inte ändrat mer än ett enda korrektur, ett stavfel i ett namn till den tredje upplagan. Allt har stämt hittills. Finns här utanför. 95 kronor, det har ni råd med. Utmärkt. Jag vill bara avsluta då med att konstatera att om det här ska gå bra, om vi nu säger då att till att börja med så kanske det krävs trots allt att vi byter regim och att den här Miljöpartis politiken försvinner och att de inte blir vågmästare på något vis. Men har man förstått inom högerblocket vad som behöver göras? Är det så att man kommer kunna göra det här på rätt sätt? Eller är vi fångna i någonting som kommer leda till... Vad är det egentligen vi är på väg mot innan politikerna byter fot och gör rätt? Vad kan inträffa? Vi har bara en minut nu. Ja, och jag är inte politiker så jag passar lite grann på den frågan. Det är en politisk bedömning. Men det jag kan se är det ringer rätt många politiker och ställer frågor. Och jag säger till alla dem att vi har 10 tuffa år framför oss. Det är den tid det kommer att ta sig ur den här situationen. Om vi fattar rätt beslut nu, fattar vi fel beslut nu, då kommer det att bli betydligt längre än så.
Och det, jag får hela tiden frågan, ja, men en snabb lösning. Nej, det finns ingen snabb lösning. Om du sågar ner din skog idag och imorgon kommer på att det hade varit bra att ha lite träd, och så går du och säger jag vill ha en ny skog snabbt. Nej, det tar 70 år för tallar att växa upp. Och det är samma sak här. Det finns inget sätt att få ny elproduktion på under 10 år. Och det är samma sak för kärnkraft och vindkraft och fan och hans moster. Det finns inget sätt att lösa detta snabbt. Mm. Det är ju illa, men det kommer kunna bli ännu värre om de fattar fel beslut. Okej. Okay. Mm. Vi får avsluta med det. Tack så hemskt mycket, Jan. Tack.